أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahs namn, den nåderike, den benådande. Alhamdulillahi rabbil alamin. All lovprisning tillkommer Allah, världarnas herre. Ar-Rahmanir Rahim. Den nåderike, den benådande. Maliki yawmiddin. Domedagens ägare. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Endast dig dyrkar vi och endast dig ber vi om hjälp. Ihdinas siratal mustaqim. Led oss på den raka vägen. Siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Den väg som de du välsignat var på. Inte de som drabbats av din vrede och inte heller de vilsna.